Jag vill framförallt tacka jättemycket för den fina inbjudan hit. Det är väldigt stort och det är lite nervöst och väldigt mäktigt för en sån som mig att få chansen att komma hit och tala idag. Jag är ju så gammal att jag har ett förflutet nu med er, och mitt förflutna är ju som många människors förflutna lite stökigt, lite märkligt. Men jag var faktiskt en del av vänsterrörelsen en gång i tiden. Det var en märklig tid på många sätt. Det är väldigt mycket bra som sker i vänsterrörelsen, men det är också mycket väldigt konstigt som sker i vänsterrörelsen. En grej som kom någonstans med den här med modersmjölken i vänsterrörelsen var Israelhatet. På något sätt så var det som att ingen visste riktigt varför, men alla visste bara att det var så att Israel hade alltid fel, Palestina hade alltid rätt. Och så tog man Palestina-skjort på sig och fick man ut och snackade om det där, och ingen visste riktigt varför det var så. Det var bara så det var. Och det där genomsyrar ju inte bara vänsterrörelsen, utan på något sätt har det liksom sipprat som aliens blod, fast inte neråt utan uppåt. Och som talade tidigare är då, som Lars var inne på också, har till och med genomsyrat svensk utrikespolitik, den så kallat feministiska utrikespolitiken. Fattar ni eller? Det verkar som att många i Sverige när det gäller, och när man säger Sverige i det hänseendet, så är det ju mycket riktigt som den nya ambassadören var inne på, olika lager av människor såklart. Men om vi då tar de som styr det här landet, så är det som att många verkar ha lättare att solidarisera sig med militanta muslimer och rena terroristorganisationer som till exempel Hamas, än man har med att solidarisera sig med till exempel fördrivna och hotade kristna och med den enda demokratin i Mellanöstern, Israel. Men gör inte det misstaget, för det där är ingen riktig solidaritet. Det är en solidaritet som kommer med kraftiga restriktioner över vilka som ska omfattas av den. Hamas till exempel har, som vi redan har hört, som uttalat mål och mening att staten Israel ska utplånas. Israel är, som vi har hört, omgivet av grupper, länder och sammanhang som inte kommer vila, och det har de bevisat nu. De kommer inte vila förrän landet är utrotat från jordens yta. Det där är ett helt unikt slags hot som jag tror det åtminstone har varit svårt för människor i det här landet att på allvar begripa sig på och förstå innebörden av. Också i Sverige hotas och trakasseras judar på flera platser. Värst är det kanske i Malmö. För något år sedan skickade dåvarande presidenten Obama sitt särskilda sändebud till Malmö och Sverige för att tala om den förföljelse av judar som pågår där, fattar ni? Precis under den politiskt korrekta ytan, i den mediala, kulturella och politiska eliten, precis under huden, så finns det fortfarande ett judehat i det här landet. Och även från de som kanske inte är antisemiter så kommer obehagliga uttalanden. Man är fullständigt okunnig. Man vet inte vad man pratar om. Och det är den snälla versionen av det. Jag hoppas att det är så. När man blandar ihop Israel och det judiska folket till exempel. När partiledare statsminister Stefan Löfven för någon tid sedan skrev på Facebook att Israel faktiskt har rätt att försvara sig. Jag kan bara tänka hur många timmar av genomsvettiga möten på sunkiga konferenslokalsrum och ljummet kaffe som de fick plåga sig igenom för att han skulle komma till insikten: åh, Israel har rätt att försvara sig. När han då sen lyckades få ner den här meningen på Facebook så fylldes kommentatorsfältet väldigt snabbt av inlägg om att judar ska gasas och att Hitler borde ha mördat dem allihop. Det är inga enskilda eller oskyldiga uttalanden som klottras i kommentarsfält. Det är ett sorts tankesystem som sprider sig över hela landet. Och jag tror att man gör sig skyldig till detta ogräs om man inte vågar adressera barbariet. Och i grunden är det egentligen vad solidaritet handlar om. Det handlar om att man ser vilka det är som blir utsatta, och man ser vilka det är som utsätter de som blir utsatta för det de utsätts för. Så enkelt är det. Och
Avslutningsvis, nu senast i veckan var det ju återigen Svenska kyrkan som via prästen Hammar, som för övrigt sitter i Svenska kyrkans läronämnd. Exakt. Det finns en sån. Hon uttalade sig på ett direkt skamligt sätt om Israel i samband med Pride-festivalen. Och jag skulle kunna, jag kommer inte, men ni vet att jag skulle kunna stå och rabbla en massa såna här saker och värre ett tag till. Så här ser det ut i Sverige 2017. Själv är jag innerligt stolt och ärad att få vara en av talarna här idag. För ni står inte ensamma. Jag vet lite grann, inte till närmelsevis så mycket som ni. Men jag vet en del om vad det är om att känna att man står ensam. Men ni står inte ensamma. Ni är inte ensamma om att vara ensamma. Er rädsla är också vår rädsla. Er stolthet är också vår stolthet. Er självklara rätt är också våran rätt. Men den är också eran rätt, vår skyldighet. Att försvara. Och det är det vad vi gör tillsammans här idag. Vi försvarar er självklara rätt. Så tusen tack för att jag fick vara med. Tack så mycket. Ni får be om ursäkt om jag är lite disorganiserad här med mina papper. Jag satt nämligen sent uppe igår och skrev ett tal. Och det var det här talet som jag tror alla här har hållit förut. I fikarum, på kafferasten på jobbet, på middagar med vänner eller på internetforum. Och för min del kanske en och annan gång i riksdagens kammare. Det här försvaret av ett demokratiskt land att existera. Och jag tänkte idag, när jag höll på att skriva det talet så tänkte jag, men idag kommer jag ju bara vara bland vänner. Varför ska jag göra det? Så jag tänkte faktiskt ta detta tillfället i akt och inte göra det. Jag tänkte istället berätta hur det kom sig att jag valde att bli en vän av Israel. Jag tror många här har varit. Det finns nog lika många anledningar till varför ni är vänner av Israel som det finns människor här. Vissa för att det är medfött, vissa för att de är födda där, vissa för att de tror på ena halvan av en bok, vissa för att de tror på den andra halvan. Men för mig var det inte någon av de anledningarna. Hur kommer det sig att en iransk son till två mujahedin som fick faktiskt sin väpnade stridsutbildning av PLO bestämde sig för att bli Israelvän. För mig var det, började väl när jag växte upp här i Sverige i liksom folkhemmets betongskugga, då var det jude, ett ord som man slängde med lätthet ifrån sig på en kompis man ville reta. Det var ett narrativ som såldes in från tidningar, från skolan, från TV, att Israel, det var förövaren och alla runt omkring den bara passiva offer. På detta vävdes konspirationsteorier med ens omgivning och på det nyupptäckta nätet att, som vävdes ihop med den redan etablerade berättelsen som man hade fått med sig. För mig, när jag hamnade i tonåren och började bli politiskt aktiv, så var det lite av omprövningarnas tid. Man träffade politiskt aktiva vänner av Israel som för första gången försvarade och som argumenterade, som var förebilder som man kunde följa. Men det var när jag lyssnade på den dåvarande ambassadören till Israel på ett seminarium hos Moderata ungdomsförbundet, Benny Dagan. Han berättade lite de argumenten från Israel och jag hade många frågor. Men han hade bara ett svar till mig, och det var: åk dit och se själv. Så
Så sagt och gjort så stod jag plötsligt där med ett halvt dussin vänner vid Ben Gurions passkontroll. Och det var inte länge efter att Gustav Fridolin och vänner hade varit ner och stökat där. Så de var ju lite skeptiska med att det kom ett gäng liksom svenska pass och ungdomar här som sa att de ville komma på politiskt besök här. Och så de gick igenom passen en och en. Min var längst ner i botten. Och sen stod det liksom, Hanif Bali, birthplace Teheran. Och den här passkontrollen bara, oh no. Jag hade fått med mig ett brev från ambassaden där jag vet fortfarande inte vad som stod på den. Men man visade upp den så sa alla bara, besöder. Så det tog inte lång tid så plötsligt så var jag inne. Och jag må ha gått på kullersten lagda på profetens tid och profeternas tid. Men jag såg ett land som var modernt, som var öppet, som tillhörde allra bästa av upplysta ideal. Jag såg ett land som inte hade mer i ålder än mina vänner och jag tillsammans. Men jag såg ett land där de flesta, nästan alla, var flyktingar. Men som inte hade låtit förvisso sin historia med sig, men lät den inte definiera dem. De hade rest sig ur askan så starkt att de hade fått en öken att blomma. Jag såg ett land som lyfte de ideal som vi själva håller högt. Öppenhet, pragmatism. Jag såg ett land som trots mot alla odds höll ihop. Trots att varje gång jag träffade 10 israeler fanns det 11 åsikter i rummet. Jag såg ett land som hade alla som stod och tittade ner i avgrunden faktiskt. Men lät aldrig avgrunden titta ner dem. Som alltid bar sin medmänsklighet. Jag blev kär i Israel för att Israel står för det bästa av oss i de allra sämsta förutsättningar. Jag hoppas att fler får möjlighet att göra den resa jag gjorde med mina tankar, idéer, ideal, men också fysiskt. Och därför bör Sverige självklart fördjupa sitt samarbete med Israel, sina kontakter med Israel, sin vänskap med Israel. Och med de orden vill jag tacka Sionistiska federationen för att jag fick komma hit. Tack så hemskt mycket.